Det börjar med Connolly-enheten. Det är på Lander och Fabian Lysell som yttrar. Färjestad med Jakob Nilssons enhet, Mikael Lindqvist och Per Åslund dessutom med. Virtanen, Connolly snor åt i pucken. Ner för Hollander som också handlar med 3 kronor. Nu Beijer Hockey Games, Connolly igen. Hollander åker på andra sidan buden, kommer före Virtanen. Distinkt pass upp för Erik Gustafsson, nedlägg som Haukeland kan styra undan. Mikael Lindqvist tar hem pucken, nu går för byte med samtliga 5 spel. Går för Arnesson. Adam Ginning. Hollander sätter fart och stressar Linus Arnesson som tar för lång tid på sig. Nästa puck för Connolly. Connolly för Nils Lundqvist. Fick in där skottet. Lundqvist har gott om spelare i vägen. Här är Lysell. Hollander. Virtanen skickar, men Erik Gustafsson kommer att fånga upp den här pucken. Lägger ner den för styrning. Hollander, men den går i bröstkorgen på Arnesson. Gustafsson och Lundqvist i samspel via Albert Johansson. Och till det där avslutet och Valter tar ingen koll på pucken och den forceras i mål. Albert Johansson har fått målet för tillfället i alla fall. Det kommer att granskas och se om det var han eller någon annan Färjestad-spelare som var sist på pucken. 1-0 under alla omständigheter för Färjestad. Målet efter 8-16. Skulle det vara Albert Johansson så är det hans 6:e mål. Här kommer han på nytt, Johansson. Här kommer Albert Johansson för ett andra mål i matchen. Johansson sedan omkull in i kortsargen. Hur gick det där? Han har tagit sig upp, men det går långsamt att ta sig upp. Han har väldigt ont, Albert Johansson, och åker av isen. Ejdsell. Svår passning. Behåller trycket ändå. Nedlägg för Ejdsell. Söker Petersson. Lundqvist istället. Och Luleå kan vinna tillbaka och hålla i pucken. 12 minuter av första perioden och borta ledning. Vad vi tror i alla fall är Albert Johanssons 0-1. Viksten. Tar för lång tid på sig, stressad av Hollander, och Luleå vinner tillbaka pucken. Lysell. Kommer inte förbi Arnesson. Pucken för Petersson möjligen. Nej, gick ändå. Det blir Connolly. Sondell. Berglund. Sondell. Skickligt spel på liten yta. Connolly. Berglund och Haukeland håller. Hollander. Manus som kanske nästa vecka redan. Gustafsson. Lysell. Söker Hollander. Det blir Gustafsson istället. Hårt skott och retur kommer och håller. Haukeland tar den. Från Jack Connolly. Oskar Bäck får inte pucken ur den egna zonen. Lysell. Connolly, och där är Hollander, prövar köksvägen. Haukeland har ingen klubba. Gustafsson. Färjestads målvakt utan klubba. Gustafsson. Hollander. Och den smiter på ett konstigt sätt parallellt med mållinjen vid Haukeland som har sin klubba ett par meter från egen stolpe. Och han vågar inte gå och hämta den. Nu gör han det. Lundqvist, Hollander försöker förlänga ut den, går det icke. Ginning offensiv från sin backposition. Backa Karlsson får inte träff på den pucken. Och Gustafsson snor den. För Lundqvist som kommer att jagas av Karl Jakobsson. Lundqvist löser det där med en diagonalpassning. Tyrveinen sökte Lundqvist. Lycksell.
Lugnar ner det hela, kanske lite för mycket. Isak Brännström sätter press på nästa sida, men Widerström sätter igång andra perioden med fullt manskap hos båda gängen. Det var en liten kedjehierarki. Och Chris D'Souza är skadad. Lysell tillsammans med Hollander och Hammer. Kommer läge för Erik Gustafsson. Gustafsson igen, och det är täckande Färjestad-spelare Per Åslund i vägen. Men Slumpis vill ha den. Får den inte. Hollander gör så här och skjuter i stolpen. Lundqvist. Gustafsson. Ner mot Lysell. Den går förbi honom. Där är Lundgren. Lundqvist. Connolly. Hollander. Lundgren in framför. Kamp mellan de två. Här kommer Virtanen och Lysell också. Lysell. Ner på djupet. Niklas Lundgren i närkamp med Hollander. Och bra byte. Det blev inte så mycket Luleå-chanser av det där långa bytet för Färjestadbackarna Lundgren och Virtanen. Connolly, Lysell. Blam. Carl Jakobsson. Har lång tid på sig. Luleå i sitt pressspel. Tre gubbar. Blam. Albert Johansson ska åka dit. Här kommer Erik Gustafsson också. Och vem kommer först? Hollander. Då blir det Blam som får en ny möjlighet. Och då har vi en utvisning. För Nils Lundqvist. Engsund, och då håller Haukast fram till returen från Jesper Wallstedt. Åslund uppe på 8 fullträffar den här säsongen, och det målet kommer till 6-12. Widerström slänger ner den och Wallstedt. Lundgren för Forsbacka Karlsson. Han får tillbaka pucken från Connolly. Lysell jagar efter. Nils Lundqvist har hjälp av Erik Gustafsson. Hollander för Lundqvist. 3-2 för Luleå. Han har med sig Lysell. Han har med sig Connolly. Spelar för Lysell. Gustafsson spelar bakom Connolly, Ginning, Virtanen, Idsell, Jakob Petersson i god fart, kommer inte förbi Jack Connolly. Berlin. Färjestad får ner pucken på djupet igen, Hollander. Hollander, det är skickligt av Filip Hollander. Driver mot mål, gör han också, undan Ginning. Idsell. Ginning försöker Forsbacka Karlsson, Connolly kastar sig, Blam hindrar pucken. Forsbacka Karlsson träffar Viksten, Forsbacka Karlsson igen. Snävare passning och ett läge för Arnesson. Inte så dumt läge heller. Nytt skott kommer. Och retur. Backa Karlsson omkull. Carl Jakobsson kommer och hjälper. Berlin. Jonas Berglund. Där är Carl Jakobsson. Och Forsbacka Karlsson. Färjestad in i en bra period av matchen nu. Luleå har trubbel. Blam. För styrning, Wallstedt rakt ut i banan. Lysell, kommer han först i den pucken? Det gör han inte, för Lysell tar den. Lysell.
Lampar förbi en trött Viktor Berglund. Tappar han pucken, Olle Lycksell undan Jack Connor. Och trötta Luleå-spelare tar sig till båset. Ginning kan inte hålla kvar den. Mattsson istället. Den går för Lysell. Som är tillbaka i sin normala omgivning nu. Lysell, Mattsson, Musik. Lysell helt ensam. Utmanar Lundgren. Så här ska vi göra, grabbar. Eller gör som ni, kanske. Kommer Radek Musik, Lysell i mitten. Den fastnar på Ginning. Musik prövar köksvägen. Ett stängt av Haukeland. Kommer en utvisning. Spel för Luleå, Lundqvist. Glasen. Lundqvist. Petersson kommer spela rakt till Olausson. Vem är till den pucken då? Edi Larsson. Brännström. Brännström. Edi Larsson. Spelar för styrning. Det är smart. För Fabian Lysell kom från... Han räddade upp situationen. Är det lätt att dra på munnen, Jesper Wallstedt. Lysell, Viktor Berglund, nere på djupet. Här är Mattsson. Tar emot den tacklingen. Lycksell. För Forsbacka Karlsson. Viktor Berglund här nere nu. Sju kvar av tredje perioden. Två lika. Blam! Färjestad lugnar ner via Ginning. Strax bara 6 minuter kvar av den tredje perioden. Lindqvist, Jakob Nilsson. Borta är Virtanen. Åslund. Lysell får inte pucken förbi Lundgren. Jonas Berglund fortfarande. Lysell. Bra spelat. För Viktor Berglund. Musik. Musik. Mattsson i mitten. Där är Lysell. Här är Viktor Berglund som det är skottberedd. Det blir ett nedlägg mot kassen istället. Musik kan hindra den. Från att sticka ut i mitten. Musik. Berglund. Sondell. Martin Johansson ner för Albert Johansson som skjuter mot första krysset.